sitter vi i bilen på väg upp till Luleå och ska testa släppa skott i ett älghäng. Det är helt galet och det är helt idiotiskt på något vis. Jag kämpar med han. Han är 8 år nu och 3 första åren då. Jag har ju kämpat med att han ska bli klövren. Han får fast inte jaga älg. Och nu på ålders höst så har det blivit lite eller jag jagar ju älg. Jag hatar att sitta på pass och så sen har han fått lite tid för att han jag jagar med rysstövaren och det har blivit, han har blivit åsidosatt helt enkelt. Så då är tanken nu att testa. Se om jag kan få igång älgintresset på honom igen. Och då tänkte jag det att lättast måste ju vara att börja ett älghäng. Så att nu är vi på väg. Ska vi hetsa, eller på att säga, trigga en på älg och se om vi kan få igång ett intresse igen. Det roliga med skott är att släpper han tillsammans med en annan hund, då tar han upp älg. Eller tar upp, då kan han jaga älg flitigt och är duktig på det. Och när han var ung hund så var han jätteduktig på älg. Men jagar han själv då är han helt klövren. Så jag tror att med hjälp av hängnet här så kan jag visa att han att det är okej för husse att jaga älg. Så att, det här ska bli kul att se. Så vi är på väg i alla fall upp till Luleå. Vi har ett par mil kvar och det ska bli sjukt spännande. Ja, haka på! Passera Pete utan att stanna på fritid och vildmark, det är nog omöjligt. Så att här passar vi på att ta en liten pingpaus och ja, vi kollade noga igenom sortimentet inne i butiken innan vi rullar vidare. Står vi här utanför bommarna och väntar på att få komma in. Lite nervös och det vart alldeles perfekt att det började regna. Det är 18 grader ute kanske. Lite regn gör ingenting. Det ska bli riktigt kul. Skott släpps och till en början så är det ett litet intresse av älgarna, men efter ett tag så börjar intresset öka och det kommer några skall. Tyvärr så drar vinden så här så får inte vind av. Ja, men vi var
Vilhelmina jagade och så hade den börjat renflytta. Och då var det så här, hur ska det här gå? Mm. Men det var för 2 år sedan, då hade jag inte ens börjat väcka någon. Min personliga teori. Bra skott, duktig kille. Ja. Man behöver inte berömma sig. Hundar och vila lite grann här bara för att få avbryta från träningen, ta lite vatten, ta och tagga ner och se vad han gör. Det är mer vatten. Ut, ja. Ja. Så ni ser. Jag tror inte det spelar någon roll, men det syns vart så otroligt tydligt ju närmare vi kommer. Ja, men det är så ljus, gles, eller vart ljusare. Ja, det är så typiskt. Ja. Jag tycker inte de är så stora. Ja, men när man ja, när man ser så här. Duktig kille. Han ville skälla.
Dagen avslutas med en guidad tur i de nybyggda lokalerna. Torpet igen och det har ju varit en superrolig kväll. Det ska bli kul att se vad som händer i höst och om man kan fortsätta fälla älg. Det blir spännande helt enkelt. Jättefin anläggning och superbra upplägg. Jag är jättenöjd. Nu går vi in och gör kväll. Varsågod.